Helig, helig, helig. Helig, helig, helig är Herren Sebaot. Himmelen och jorden är fulla av din härlighet och ära. Förbarma dig över oss, Gud, Fader, Pantokrator. Heliga treenigheten, förbarma dig över oss. Herre, krafternas Gud, var med oss. Ty det finns ingen annan hjälpare för oss i vår nöd och vårt trångmål utom du. Avlös, förlåt och skona oss, Gud, från våra synder. Vilka vi begått med vår vilja och de vi begått utan att vilja det. De vi gjort med vetskap och utan att veta det. De dolda och de uppenbara. Herre, förlåt oss dessa för ditt heliga namns skull. Det som vi kallats efter, och enligt din barmhärtighet, men inte efter våra synder. Låt oss värdigas tacksägelse.